Robert Nordmark kan man faktiskt få. Georg Riedel, komposition. Ja, jag kan passa på att presentera resten av bandet också, va? Trumpeter, Tobias Wiklund, Karl Andersson, Erik Tengholm och Emil Strandberg. Tromboner, Arvid Ingberg, Christian Persson, Staffan Finin och Kristoffer Schickstedt. Robert Nordmark träffade ni alldeles nyss. Bredvid honom sitter Johan Kristoffersson, Per Rust-Johansson, Linus Lindblom och Fredrik Lindborg. På bas Martin Sjöstedt. Och på trummor Per Ekdahl.